svårt att välja vem du ska skjuta på, eller? Han blev väl bra. Var han som stod mest still? Hur gick det skottet rätt igenom honom då? Han kan vi ta om du vill. Jag tror det var någon som frågade efter att jag skulle säga bajs på arabiska. Ja. Han har sagt det 38 gånger. Ja. Jag är inte säker på uttalet, men det är ungefär bräsin. Bräsin. Ja. Jag såg någonting om Kina, Nemo. Frågan är om det stämmer eller inte. Va? Om Kina? Att de ska släppa en ny map som är i Kina istället. Halva den här mappen är i Kina, tänkte jag så. Fast sen är det en Adrian som säger att det är att de ska släppa spelet i Kina snarare. Ja, det tror jag nog mer på. Det tror jag till mig jag har sett. Ja, det är nog det snarare då. De ska släppa den mappen i Kina. Jo, så jag på busket där om du kommer in. Nej, det är bara... Jag vill ha den. Var är du? Långt ifrån er. Jag är vid ditt hem. Som vanligt är jag på andra sidan mappen. Alltså jag har inget vapen. Jo, då har jag vissa. En MP5. Jag börjar få lite MP5 och impuls och hagelbössor och sånt där. Men jag kommer fram till det här gamet är rätt värdelöst om du inte har något långdistansvapen. En gaming jag har grindat med hela vägen. Jag kom och träffade hit. Eller jag kom till level tier. Ja, men nu har jag det. Tier 100 kom jag till för bara någon dag sedan. Ja. Ska vi inte ställa oss och riva ett hus istället? Riva ett hus? Ja, vi alla tillsammans. Samarbeta mot ett gemensamt mål. Okej. Jag tänkte om riva ett hus skulle vara mitt mål direkt. Jag har ingenting nice alltså. Jag har en hunting rifle, nades och en shotgun grå. Jag har ingenting nice. Jag har bara grenades och hunting rifle och en guldig skar. Nu hittade jag en AR. Jag har liksom en vad var det för AR? Har det gått Oliver? Retro sub machine gun. Det var en grön AR. Ja, då reger de kan. Då reger de kan. Du är ju sköld i alla fall. Ja. Är inte alla som har det? Nej, ja, precis. Jag tycker det är mycket roligare gaming. Men det är bara tycke och smak. Ja, tänk oss... Ingen ny minimap. En ny map. Men det skulle inte jag säga. Det är nog snarare att det kommer... att de ska släppa spelet i Kina. Jag känner inte GG Follow, men jag har spelat med han en gång. Och jag hoppas att det blir fler gånger. Demon. Vi köpte ett paket potatisar från ICA som stod att de var från Skåne. De var som stenar. Jag kommer Jumbo, jag kommer. Visa hur vårt hjärta är. Har du också hit? Ja, jag är här nu. Så jag kunde gått ut. Hej mina vänner. En potatis. Hej. Kastat den på en vägg och den skulle inte spricka. Ska vi dra mot ringen härifrån eller? Nej, jag tänker hoppa här. Jag vill inte vara vid ringen. Det kan man ju dö. Ja, men detta är ganska soft. Nu, vi ska spränga. Det jobbigaste är att vi börjar bli på nu. Jag tycker inte detta är soft. Jag är med dig, Jumbo. Det är massor med ballonger och sånt där borta. Ja, det är bara gaming för det blir ett nej där. Kan du ta 0500 då? Nej, inte det heller. 0530, där har vi det. Ja, det kan jag med. Det är det bestämt. Mellan 0530 och 06. Folk!
Var? Jag vill inte ta en snus, vad fan. Framför oss eller? Uppe, Bol. Nere? Där! Ja, där är en del. Där! En är taggad. Jag skjuter på alla honom. Åh, så missar jag skottet. Ja, du är redan inne, Jumbo. Ja, vadå? Va, hur kom du dit? Impuls. Är de döda eller? Ja, knockat på. Nej, skratt! Åh, vilken vis! Han är skratt åt mig, högt! Innan det är två här sina. Borta. Tre här borta, säkert. Oh, folk på mig! Jag lägger trickande eld. Gör du det? Ja. Åh, det var folk, det var mycket folk. Åh, jag knockar mig själv. Jag kommer. Men du, det var en knight som kör fram i en buske. Nej. Jo. Det är typ fem pers där borta. Vet du buggade framför mig? Du gjorde jag det? Du gled krypandes på marken vid mig. Ja. Men det är min vålnad. Ja, det var det. Jag tror jag var lite för snabb fram där. Det var lite mycket folk i plötsligt. Kanske lite. Det är ingen fara vid övergaming. Men Dimmen, är det det som är skoj? In i att bara. In i het elden. Men ett på snus så fick jag... Snus är inte så viktigt, Dimmen. Va? Vad säger du? Snus är inte så viktigt. Det är någon kvar i tornet, va? Eller? Jag vet inte. Jag är skitnöjd för första gången jag överlever det här jäkla game-over. Ja, jag kan i alla fall säga att det var inte doms som dödade mig. Det var jag som gjorde skämen en impuls. Så du gjorde en jas med andra ord? Ja, men du ramlade ner från skorstenen. Är det du proffset med hunting rifle? Vad var det för något? Quickscope. Typ. Svårt att välja vem du ska skjuta på, eller? Han blir väl bra. Var han som stod mest still? Hur gick det skottet rätt igenom honom då? Han har en rocket så jag ska ta. Han kan vi ta om du vill. Eller AR och ammo. Vad gjorde han? Han kan vi ta om du vill. Men du har knockats ju inte. Nej, det är ju för att jag har bara grön. Han kan vi knocka om du vill. Han kan vi knocka om du vill. Så där ja. Titta, hjälp om att trigga dig lite. Ja, visst. Han kan vi knocka om du vill. Det är inte så roligt det här gamemodet, va, Josef, vad sa du? Ja, det börjar bli. Det gör det. Titta, jag kan ta en till med hunting. Oh, jävlar vad han buggade. Ja, han laggade så det ut som. Ja. Antingen skulle du ta det. Ja, det blir jag lite besviken på det. Åh! Alltså... Sprängde han sig själv då? Hörrni, ni har lite loot där att välja på. Ja, det är en och annan grej här. Jag ser ingen loot här, jag vet inte... Jag har en guldgruva hos dig. Ja. Ja, typ också det. Jag hade inga rockets, så jag nu. Tjena, geek! Oj, jag har 6 kills, jag är inte ens med riktigt. Jag tror jag har 2 han jag bara på. Det var mer faktiskt. Hur var det, miss? Okej, det var det, miss? Nej, men det kan jag nästan köpa. Nästan. Inte riktigt. Fan att jag inte har några rockets. Jag måste. Så. Ja,
för det är kaos överallt. Vad gör de två här inne? Jag blir så trött på dem. Han ryssar ju varann. Nej, han står och healar. De är utanför, bara så du vet det, tror jag. Ja. Och cirkeln kommer nu. Basket, du jävlar! Oj, oj, oj! Visst inte om att de har ökat en till 10? Ska de ressa igen? Kommer bakom. Nej! Jäkla bajskorvar som snodde min kille. Det var faktiskt en som var väldigt snäll mot mig här. Han restade mig och gav mig ett medkit. Va? Vad säger du? Det är jag. Det är förvånande. Nej, det skulle jag inte. Alla springer åt dig, Jo, så det behöver vara folk här. Tror du? Där var nog ingen. Åh, isan. Jag tror han sitter utanför ringen. Du tror att alla gör det nu helt plötsligt. Ja, jag är helt övertygad. Ja, men alltså, du tar 10 skada per tick när du är utanför ringen. Nej, det gör jag ju inte. Men... Klart du gör. Nej, det tror jag inte. Skettu gjorde det precis. Jaha. Vi sa ju hacks. De öppnade i... Jag tror de är här borta. Senaste plats. Oh. Yeah, boys! Ja, jag var med och vann! Juhu! Jag med! Kristoffer Rasmussen droppar en... Sub! Jag tackar så jättemycket. Du fick se en skön vinst. Jag ska på toa. Tjena Summer Cypher. Kommer strax. Ja, jag har ju inte haft tid att göra det, så jag tog en snabb paus. Tack så mycket Kristoffer. Och välkommen min vän. De andra tar en snabb paus. Så att jag tar en snabb paus. En minut. Ni får räkna. Jo, jag ska bara köra klart ett game så kommer jag inte, okej? Okay?